Jag heter Daniel Göransson, jag är 23 år. Jag blev synskadad för typ 4-5 år sedan. Så innan dess har jag spelat massa fotboll och hållit på med allt som alla andra egentligen. Men ja, nu har jag inte hållit på med så mycket idrott. Pepsi is funding amazing ideas that refresh the world. Together we created something that lets you experience the world in an entirely new way. It's a technology that enables you to see with sound. As a first test, we arranged a football match between visually impaired players and former professional footballers. We wanted to see how they would perform under equal conditions in a match where no one can see. What we have is a tracking system with 16 cameras covering the entire pitch. We can get the position of each player in real time. The information is then fed into an iPhone, placed on the player's head and converted to surround sound. Each player can hear what's happening and get a sense of distance between things. Med de här ljuden var det ju lite som science fiction faktiskt. Det var roligt, men det var svårt. Det var jättesvårt att stå i mål utan att se någonting. Så man får öppna andra sinnen helt enkelt. Och det är man inte riktigt van med vid att liksom, och lyssna och sådär. I think in the future this technology can be used in other arenas than in the sport arenas. As people who can't see can actually get information about the environment around them. Det är jäkla roligt helt enkelt. Det är väl det man kommer minnas det hur länge som helst, tror jag. Helt klart.